alla företag måste bli hållbara någon gång, annars så har vi ingen värld kvar helt enkelt. Så det är bara fråga om när. Vi rullar vidare. Det här är Heja Framtiden med Christian von Essen. Vi är på Enpack-mässan Packaging Innovations, och det är Enpack och det är Logistics and Distribution. Allt du önskar på ett ställe, Kista. Och nu sitter jag med Claes Kullbrand från Chalmers Industriteknik. Välkommen till Heja Framtiden. Tack. Vi pratade om det innan. Chalmers Industriteknik är ju något som näringsliv och akademi tillsammans på något sätt. Ett forskningsinstitut. Och ni konsultar inom näringslivet inom innovation och utveckling. Mm. Ja, är det korrekt? Ja, det stämmer bra. Så vårt uppdrag är att vara länken mellan näringsliv och forskning. Just det. 100 pers. Ja. Göteborg. Yes. Kul. Du är ju här för att du har pratat på senare tidigare om cirkulär ekonomi och hur vi ska nå dit och lite roliga exempel. Ska vi definiera vad cirkulär ekonomi är? Ja. Det finns många definitioner på det, men som jag brukar säga så är det mer en vision eller en koncept av en framtid där vi istället för att slit och släng tankesättet egentligen med ett tankesätt där vi redan från början tänker att vi ska kunna återanvända saker som vi producerar och vi designar saker för att hålla länge och så vidare. Just det. Och du pratar om olika momenten nästan som måste till för att nå cirkularitet på något sätt. Alltså där man börjar med design från början. Ja, det är en jätteviktig aspekt, designen. Sen brukar man också prata om affärsmodeller. Och då finns många som tror att en affärsmodell är någonting som man kan liksom utveckla vid sidan av sin verksamhet och sen över en natt smäcker man på den på sin verksamhet och så är man cirkulär imorgon. Och riktigt så är det ju inte, utan det handlar ju om att ändra aktiviteter som man gör på sitt företag som är en del av affärsmodellen. Till exempel hur man logistikflöden, hur man väljer att sätta någonting på marknaden och så vidare. Du nämnde även Mobility as a Service till exempel, att man ser transporter som en tjänst istället för att sälja bilar. Precis, och det är ofta någonting som man då ofta benämner som att man har ändrat sin affärsmodell. Men egentligen så har man kanske inte ändrat sin affärsmodell jättemycket, men man har ändrat hur man tillhandahåller sin nytta för kunden helt enkelt. Mm. Och vad är svårast med att liksom få till det här livscykeltänket då, tycker du? Vad är det man oftast fallerar i? Att inte följa upp tillräckligt långt i processen? Tar man inte ansvar hela vägen? Problem som jag ser det är ju att man som företag saknar incitament att bry sig om vad som händer med produkten efter man har sålt den. Så som vi säljer saker idag. För det finns liksom ingen egentligen vinning att göra det. Men om man istället går över till exempel då som att sälja en funktion. Jag pratade förut här om Philips som säljer ljus istället för att säga lampor. Också till andra vanor då lamporna. Det måste man ju göra för att få ljuset, men man behåller ju ägandeskapet på det. Ja, så därför det. Så får man ju helt då, incitamenten landar ju hos dig själv att se till att lamporna lever så länge som möjligt. För annars måste du själv liksom åka ut och reparera. Belysning as a service på något sätt. Yes. Just det, för att annars så ligger det i deras intresse att sälja så kortlivade glödlampor som möjligt. Kan man ju resonera. Ja. Om konsumenten ska gå och köpa nya hela tiden. Ja, men precis. Men om Philips får huvudansvar över att se till att min belysning bara funkar utan att jag behöver tänka på det, så ligger deras intresse att göra så långlivade produkter. Exakt. Ja, men det där tror jag kommer komma på allt fler områden. Ser du några andra branscher där det liksom börjar dyka upp? Ja, transportbranschen är ju en uppenbar kanske då, definitivt. Där man kanske då ska sälja istället en transport från A till B. Den servicen istället för att sälja bilen som tar dig från A till B. Så helt klart. Men sen, det är egentligen alla typer av branscher som man skulle kunna tänka sig detta också. Jag hade ju Husqvarna som ett exempel här med på delningsekonomi.
Men man kan också tänka sig att Husqvarna tillhandahåller kapa trädet istället för överhuvudtaget liksom, tillhandahålla, oavsett om man tillhandahåller liksom, verktyget som gör det. Ja, just det. Och hur jobbar de med delningsekonomi då? Att man delar på verktyg? Ja, de har något som kallas en battery box, som de kallar för battery box. Där egentligen en stor låda med skåp där de har satt ut power tools, där man som konsument kan ladda ner en app och med hjälp av BankID checka ut en bra maskin. Hem, använder den, kanske kapa trädet eller vad vet jag, klippa gräset. Och när du är klar så åker du helt enkelt tillbaka med den och checkar in den igen. Så har du gjort vad du vill utan att behöva köpa någonting. Så att många personer kan dela på samma produkt. Just det. För precis sådana där verktyg är ju kanske den högst kostnad per användning. Absolut. Som vi har tagit. Absolut. Jag brukar alltid ta motorsågen som ett roligt exempel. Det är många villägare som har en egen motorsåg. Men hur många trän har den genomsnittliga villägaren? Eventuellt ett. Ja, exakt. Ja. Ja, men du tog upp också en viktig sak på slutet när det gäller hur företag ska kunna ställa om eller närma sig detta. Och det är vilja. Att man faktiskt måste se att det finns en poäng och att man faktiskt vill kämpa för det här och att jobba för det. Är det något som saknas ibland? Att man inte ser riktigt vitsen? Eller? Ja, absolut. Och även ifall viljan finns där så har man ofta invand i att göra på ett visst sätt. Och det är helt förståeligt. Har man jobbat på ett sätt i hela sitt yrkesliv, då klart att det är lite tuffare att ställa om till ett annat mindset, absolut. Men jag tror också att viljan kommer komma ifrån att en oundvikligt krav från kunder på mer hållbara produkter. Så då har man inget alternativ. För någon gång så måste vi ställa om. Så alla företag måste bli hållbara någon gång, annars har vi ingen värld kvar helt enkelt. Så det är bara fråga om när. Hur duktiga är vi i Sverige på det här? Pratar vi mycket eller agerar vi också? Vi är duktiga på delar av det, om man tänker att ta hand om effekterna av konsumtion till exempel. Och så här, att vi har ett välfungerande återvinningssystem till exempel. Men om man tittar på det som egentligen är det värsta och orsaken till att vi behöver fler och fler jordklot för att leva, det är ju att vi konsumerar för mycket, och där ligger vi i Sverige jäkligt dåligt till. Vi är riktiga bovar på konsumtion. Ja, just det. Vi tycker att vi är duktiga när vi går och återvinner sådär, men samtidigt så köper vi alldeles för mycket. Exakt, så att det bästa hade varit att vi inte hade köpt det från början. Det är en intressant idé. Men berätta lite mer om hur ni jobbar. Ni är 100 personer som sitter och nöter och jobbar med de här frågorna. Yes. Vad har ni för typ av liksom, kompetenser? Ja, nu är det inte alla då som jobbar med cirkulär ekonomi. Men hållbarhet är någonting som genomlyser hela organisationen. Och vi har egentligen 5 stycken huvudsakliga kompetensområden. Cirkulär ekonomi då är ett av dem. Vi har ett som är energi, där vi jobbar med både energianvändning i kommersiella byggnader och i typiskt tung processindustri. Vi har en gruppering som jobbar med AI och digitalisering. Och även där går att hitta väldigt mycket miljönyttor med AI. Sen har vi en hög som jobbar med material av olika slag. Och mycket av det materialen då är, materialfokuset handlar om biobaserade material då, som ett substitut för fossilbaserade material då, eller ändliga material och ofta då fossilbaserade plaster. Kan era insikter och resultat gå tillbaks in till Chalmers i form av forskning och utbildning? Absolut. Ja. Det är ju hela vitsen då. Så dels så ska det som vi gör komma näringslivet till nytta. Mm. Men sen också så ska vi vara länken också att se till att näringslivets behov kommuniceras in till Chalmers och att forskningen liksom, inom de områdena som vi är aktiva då, i alla fall liksom, håller sig relevant jämfört med näringslivets behov och omvärldens behov.
Den härliga samverkan. Ja, men precis. Ja. Favoritordet. Så. Favorit, men också lite jobbigt så. Lite utkört. Ja, lite. Men ja, det är brist på annat. Ja. Nej, men det måste ju vara fantastiskt för företag också att få konsulter som kommer från direkt forskning också. Ja, det vill vi ju gärna. Kostymer, så att säga. Ja, men absolut. Det vill vi ju gärna tro att det är så. För det är det vi verkligen försöker att tillhandahålla. Vi säger själva att vi tillhandahåller akademisk spetskompetens i konsultformat. Ja, just det. Så att, ja, jag tycker det är en fantastisk resurs. Då får man casha upp. Det är ingen välgörenhet. Nej, det är det inte. Vi är non-profit, men vi måste ändå få pengar för att gå runt, så att säga. Vi kan inte gå back. Vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Börja. Det tror jag. Inte sitta och fundera på den optimala lösningen på hur man ska ställa om sitt företag eller hur man ska bli bättre privat eller vad det kan vara. Börja någonstans. Börja med det du kan som känns enkelt. Ungefär som att börja träna eller dra igång ett projekt hemma i trädgården eller någonting. Har man väl kommit igång så känns det ju lättare. Liksom. Mm. Och få in beteende och vanor. Ja. Har du några bra lästips på området? Ja, då måste jag nog säga den första är nog Ellen MacArthur Foundations hemsida. Det är lite, vad ska man säga, bibeln för cirkulär ekonomi. Det finns mycket annat bra också, men det är en bra hemsida med väldigt lättläst, lättsmält information. Som handlar om just det cirkulära? Yes. Okay. Så det är Ellen MacArthur. Ellen MacArthur. Yes. Bra tips. Vem tycker att du ska intervjua Heja Framtiden? Ellen MacArthur. Ja. Vem är han då? Hon. Hon? Alltså Ellen? Yes. Oh, gud. Jag tror hon är en hon är Dame Ellen MacArthur till och med. Nej, men hon är en kvinna som har dratt igång det här initiativet, ligger bakom det och tillsammans har fått mycket draghjälp och mycket stöttning från McKinsey, managementkonsultbolaget. Och de har tillsammans egentligen varit med och format mycket av det som många tycker liksom är cirkulär ekonomi. Så att de har gjort mycket och har väldigt mycket, finns mycket case att titta på om man vill se hur det liksom funkar i verkligheten och ja, enkel information. Cool. Finns det någon sådär framtidsvision, alltså var är vi om 10 år inom det här området? Är det liksom en självklarhet? Kommer vi ens prata om hållbarhet och cirkulärt? Ja, oavsett vad vi kallar det så är det en självklarhet absolut att vi behöver prata om hållbarhetsaspekter på något sätt. Som sagt, oavsett vad vi kallar det. Om vi inte vill acceptera att vi går mot någon form av domedag. Ja, men det är lite så. Det är ganska svartvitt. Antingen gör vi det eller så gör vi det inte. Mm. Bra. Tack Claes Kullbrand från Chalmers Industriteknik för att komma till Framtiden. Tack. Ja, ni kan väl dundra in på chalmersindustriteknik.se då och läsa mer. Yes, eller absolut. Eller ja, där finns det också kontaktuppgifter till mig ifall man vill lära känna mig mer eller vår organisation. Ta en fika. Jättegärna. Ja. Jag heter Christian von Essen, det här är Heja Framtiden. Vi finns på hejaframtiden.se och i sociala medier. Vi fortsätter här från Empac, sista mässan. Tack och hej!